Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det äntligen dags för den efterlängtade Q&A-videon. Jag har suttit och jobbat med den ett bra tag och jag ber om ursäkt redan innan ifall det är så att ni inte har kommit med eller om er fråga liksom inte är med i hela videon, utan vi får göra en ny helt enkelt. Sen är det ju 3 stycken vinnare som jag kommer utse. Jag kommer dra dem så här mitt i, så att titta gärna hela videon för att se om du har vunnit. Och den som har vunnit kommer jag kontakta antingen via Instagram eller Discord, eller vi löser det på något vis. Kommentera gärna nedanför den som har vunnit. Och om det är så om ni gillar såna här videos med Q&As, om ni gillar lite mer storytime och sånt också, så kommentera gärna, glöm inte lämna en fet tumme upp. Och glöm inte heller prenumerera om ni är nya, så kommer det fler videos. Det har kommit in jättemycket frågor angående YouTube, varför bla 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 bla. Så att jag tänker att jag betar av allihopa på en gång. För tyvärr så blir det rätt många samma frågor och tjatiga frågor. Och jag förstår att ni frågar, så det är inga konstigheter, ni får gärna fråga. Men jag tänkte att tyvärr, YouTube-frågorna, ingen som har vunnit där. Det är inga unika frågor och det är många som är samma. Men självklart så vill jag svara på dem. De som mest har kommit in, det är varför jag började med YouTube. Vad är mitt mål med YouTube? Hur länge har jag streamat? Och när jag började med YouTube? Och varför helt enkelt? Jag började med YouTube i december började jag köra, alltså satsa på det. Innan dess har jag lagt ut lite videos med CS edits och sånt, men inte mycket, och bara så här någon gång i månaden eller någon gång per år typ. Så att det var ingenting jag satsade på, utan bara lägga ut det för skojs skull, mest för kompisars skull. Men sen började jag att köra ganska så seriöst i december. Och i januari så köpte jag en kompis dator som gjorde det möjligt för mig att börja streama också. Så i januari så började jag streama, jag började satsa på YouTube i december. Alltså lägga ut videos och redigera dem och så vidare. Anledningen till att jag började med det är för att jag tycker det är skitroligt att redigera videos. Jag tycker det är kul att hålla på både med edit, jag tycker det är kul att designa, alltså både thumbnails och allt sånt här. Och jag tycker om att få uppskattning för det man gör liksom. Kanske låter konstigt, men det är sjukt roligt att se att folk gillar det man gör. Och jag tror att det är svårt för någon att säga motsatsen. Alltså, fan, gör du ritar man en teckning till farmor, så vill man ju att hon ska tycka om det. Men det är ju samma sak egentligen med detta. Jag älskar och jag tycker det är skitkul att folk tycker om det man gör helt enkelt. Målet med YouTube är ju snarare, eller målet med YouTube är ju såklart att jag vill kunna jobba med det. Jag vill kunna ha det som ett heltidsjobb. Och det är väl mitt mål just nu. I dagsläget så har jag faktiskt ansökt om att bli en enskild firma. Så att vi är ju faktiskt på god väg. Ni hjälper mig som fan och jag vill bara tacka som tusan. Ni betyder verkligen hur mycket som helst för mig, och jag kanske inte säger det tillräckligt, men varenda person som subbar och alla ni som tittar på när jag streamar och tittar på mina videos, jag älskar verkligen er. Alltså, ni gör ju detta möjligt för mig att kunna fortsätta med YouTube. Och ibland kommer det in troll som säger, ja men fan, varför har du numret i skärmen? Jag brukar ju ha det över kameran liksom. Varför har ni numret där? Vill du bara tjäna pengar eller? Ja men, jag vill ha det som ett jobb. Det är väl klart att jag måste tjäna pengar på något vis. Så alla donationer, alla, bara det att ni tittar på de videorna jag lägger ut betyder jättemycket. För det betyder, helt enkelt förklarat, så betyder det att jag får pengar för reklamen som visas. Så att jag tackar er allihopa jättemycket. Och till den första vinnaren, privamanda.t har skrivit, har du bra självförtroende? Varför inte? Det är en genomtänkt fråga, en väldigt rolig fråga. Det är en sjukt svår fråga dock. Jag tycker att jag har bra självförtroende. Jag kan tycka att vissa saker jag redigerar blir väldigt bra, väldigt roliga. Jag kan tycka att vissa bilder jag gör, thumbnails, bla bla bla, blir väldigt bra och väldigt roliga även där. Så
Däremot på att svara på varför jag tycker att jag har det, det är jäkligt svårt alltså. Jag har nog inget jättebra svar på varför jag har, eller varför jag tycker jag har ett bra självförtroende, men jag får höra ofta att, och redan innan jag började med YouTube, att jag gör bra, till exempel designar bra, jag gör bra videos och så vidare. Så att, jag vet inte, folk runt omkring mig, både familj och kompisar, har väl stärkt mitt självförtroende skulle jag säga, egentligen. Och att jag gör ett bra jobb helt enkelt. Viktor skriver, vad ska du göra på DH och när ska du vara på DH? Jag kommer vara där 1 december. Det är alltså om lite drygt 2 veckor om jag inte missminner mig. Och jag kommer egentligen försöka vara där hela dagen. Och jag kommer egentligen bara glida runt. Bara hänga på expon, träffa alla er. Och bara förhoppningsvis ta mycket bilder med er och bara njuta helt enkelt. Jag älskar det och jag tycker det är sjukt roligt på det. Vart ser jag mig själv om 5 år, skriver David Karlsson. Förhoppningsvis så jobbar jag då med YouTube eller någonting liknande. Men jag hoppas att det är med YouTube heltid. Om då inte till exempel artikel 13 har förstört det totalt och vi inte någon av oss i Europa kommer kunna jobba med det. Elvin Tilstam, vad tycker du har blivit sämre med Fortnite den senaste tiden? Och det är också en jävligt svår fråga. Även om det är kul med uppdateringar så tycker jag att det känns inte som deras uppdateringar är genomtänkta. Vissa grejer som de släpper är, de försöker bara pumpa ut så mycket material som möjligt. Sen kommer det buggar i spelet och jag vet att det är skitmånga som klagar på buggarna i spelet. Och ja, det är mycket buggar, men de är också jävligt duktiga på att rätta till buggarna. De lyssnar på communityt och jag tycker de gör det bra snarare. Så att jag tror de fokuserar för mycket på att släppa uppdateringar där de släpper för mycket items. Folk är nöjda med vissa grejer och så kommer det något skit istället. De plockar bort drumgun som alla älskade och lite senare så lägger de till den som precis har kommit. Mounted Turret heter den. Den är svindålig för OP och antingen är det på det hållet. Det känns inte som de testar sina grejer helt enkelt. Så det skulle jag säga är det som blir sämre. De släpper för mycket uppdatering. Matte562 skriver, vad spelade du när inte Fortnite fanns? Jag har spelat väldigt mycket spel. Sjukt mycket spel, men de jag har spelat mest tror jag är LOL. Alltså League of Legends, World of Warcraft och CS. CS har jag nästan spelat hela mitt liv skulle jag säga. Från 1.3 har jag spelat CS. Benjamin Videll skriver, vad är det bästa med livet? Och det skulle jag lätt säga, mina barn. Min familj. Och nu även YouTube helt enkelt. Jag älskar att hålla på med det och jag älskar att det går så bra som det gör för mig. Utan att skryta, utan... Jag är bara sjukt nöjd och jäkligt tacksam. Fruktansvärt tacksam för det. Nenetan 04 skriver, vilken superkraft hade du helst velat ha? Flyga eller bli osynlig? Jag skulle väl säga flyga tror jag där. Jäkligt svåra val, men jag tror jag hade valt flyga. För då skulle man kunna eventuellt ta sig till platser, bara åka på semester precis när man vill. Alltså snabbt liksom. Bara så är man där. Fillefil skriver, hur många tatueringar har du? Och jag har 7 totalt. 3 stycken på armen, 3 stycken på ena benet och 1 på bröstet. Hackspeten glider in med, om du inte fick heta Anders, vad skulle jag velat heta då? Och detta är också en jättesvår fråga. Alltså till exempel, vi valde Elis för att vi gillar Elis. Så att det är ju ett namn till exempel. Så annars, jag vet inte, något av mina andra namn som jag inte avslöjar kanske. Vinnare nummer 2, Simon Ronner. Grattis gubben. Jag tyckte det också var en bra fråga, för det var faktiskt, du var den enda som frågade. Och det är, om jag inte höll på med YouTube, vad skulle jag vilja göra då? Och om jag inte höll på med det, tyvärr så är jag ganska så tråkig så här, för att jag tycker inte om att jobba. Så jag skulle vilja ha ett ganska glidigt jobb. Någonting som man helst skulle kunna göra hemifrån. Så man själv kan bestämma arbetstider och så vidare. Och
då tänker jag mig typ grafisk designer, webbutvecklare, något IT-tjofräs. Spelutvecklare är ju också en jävligt bra grej. Eller jobba med appar till exempel. Koda appar och göra egna mobilappar som faktiskt blir bra och lyckas dessutom. Så det är det jag skulle vilja jobba med om jag inte gjorde YouTube helt enkelt. Mickeyboy skriver, hur träffades du och din fru? Det var så enkelt att min bror och min fru gick i samma skola och i samma klass. Och sen var det så enkelt, jag är ju ett år äldre än henne också. Hon hade pojkvän under hela den tiden. Men sen i slutet, när de skulle gå ut trean tror jag det var. Jag orkar inte räkna bakåt i tiden. Men så gjorde de slut. Och då så var det så att då, hon var hemma hos min bror och umgicks. Och då pratade vi lite och snackade lite. Och de skulle ut och festa en kväll. Och då sa jag, men fan häng med oss då. Ni kan hänga med mig och mina kompisar. Så drar vi ut och har det gött liksom. Och sen på kvällen lite senare där så tog jag tag i henne och kysste henne helt enkelt. Och på den vägen är det. Victor Lindstedt, han skriver, skulle du helst vilja träffa Ninja eller sångaren i Disturbed? Och det är en ganska enkelt svar. Jag skulle vilja träffa Disturbed. Helt enkelt. Litlik skriver, hur länge tror du Fortnite är inne? Jag tror att Fortnite kommer hålla väldigt, väldigt länge. Man märker det. Det kommer mycket nya Battle Royale-spel som inte har samma slagkraft överhuvudtaget som Fortnite har. Fortnite har jobbat sig in på marknaden och är det största fortfarande växande spelet tror jag. Om jag inte är helt ute och cyklar, ni får rätta mig om jag har fel. Men jag tror att det kommer hålla väldigt länge. Hypen dör, och bara för hypen dör så tror folk att hela spelet kommer dö. Men det är de som är dåliga på spelet. De lämnar ju för att de tycker inte det är kul att dö hela tiden och det är fullt förståeligt. Sen lämnar ju även de som har andra spel kanske i ryggsäcken som de vill spela. Men jag tror att hardcore-spelarna kommer alltid finnas kvar. Jag tror att det kommer fortsätta finnas hardcore-spelare väldigt, väldigt länge. Dessutom om Fortnite bygger in något slags riktigt, riktigt bra, vad ska man kalla det, typ ett ladder-system eller poängsystem, så tror jag att de kommer fortsätta växa. Alltså jag tror att det kommer bli, jag tror inte det kommer dö, om jag ska vara helt ärlig. Jo, det kommer det, men om väldigt, väldigt många år. Säg att de bygger in en ladder där du möter, säg att du har 1000 poäng, då får du möta spelare som ligger i samma poängnivå från 0 till 2000. Sen jobbar du dig upp över och över och uppåt och uppåt och uppåt. Så du möter bättre och bättre spelare och så kör du typ en ladder eller poängsystem eller vad man ska kalla det. Så att jag tror inte det kommer dö ut, för att jag tror att det är samma sak som Pokémon Go. Där dog alla hype-spelarna som inte gillade Pokémon sen innan. De bara, oh det är skitbra spel, tyckte det var jättekul. Efter några månader så dog det, eller så slutade de spela. Pokémon Go är fortfarande jättekänt och jättemycket spelare som spelade. Men det är hardcore-spelarna, de som fortfarande älskar Pokémon helt enkelt. Axoxelol, förlåt om jag säger helt fel. Han skriver, har du flyttat någon gång och vart bodde du innan? Och jag har flyttat många gånger, men jag har nästan bara bott i Växjöområdet. När jag var väldigt, väldigt liten så bodde jag i Dalarna. Sen har jag även bott i Skåne. Ja, och sen har jag, men det är också när jag var väldigt liten. Så att de absolut flesta gångerna är inom Växjöområdet, Småland. Emily skriver, vilken favoritartist och vilken youtuber? Och ska man välja grupp eller artist? Självklart, det finns hur många som helst. Men några få är ju Eminem, Ed Sheeran, Disturbed är ju några av dem som jag verkligen älskar. Linkin Park har även funnits med mig hela livet. Alltså jag har aldrig slutat lyssna på dem och fortsätter lyssna på dem än idag. Så att de är några som jag verkligen, verkligen älskar. Sen skriver du också YouTuber då. Och jag tycker det finns, det är samma sak där egentligen. Det finns hur många som helst. Men en som jag kollar väldigt mycket på, det är Peter McKinnon. Han håller på mycket med fotografi och filma. Skitbra, han vloggar mycket. Han tycker jag är fruktansvärt intressant att titta på. Så kika in hans, om inte annat.
El Marco, han skriver bästa spelen genom tiderna, och jag skulle säga det är CS och Fortnite. Mirab 07, vilket är ditt favoritmode i Fortnite? Och det är Solid Gold och Blitz. Mattes skriver, vilket rockband gillar du? Och jag gillar Disturbed, Linkin Park. Demotional är ett lokalt band från Växjö som är, jag känner en av dem och är bekant med en av sångarna där i. Och jag tycker de skriver så jäkla bra musik. Jag gillar inte när det blir för hårt, alltså bara growl rakt igenom. Det tycker jag inte om. Men däremot, de gör mycket, de kör growl, skönsång typ. Och det tycker jag är så jävla bra, och den musiken är fruktansvärt bra måste jag säga. The King skriver, vilka var de första spelen du spelade som barn? Och det absolut första som jag kommer ihåg är ju i alla fall Mario. Och det är ju inte konstigt, det var ju den tiden när jag växte upp. Sen spelade jag Pac-Man och även Tetris kommer jag ihåg. Jag hade en sån här liten dosa, typ så här som en Game Boy, som man satt och spelade på och körde Tetris. Och så tävlade jättemycket mot min pappa och låtsas mamma i det. Vilken stor streamer skulle du helst vilja spela med, skriver Lilsparven. Och det finns många fler än de två jag tänker nämna, men de två som jag tänker på först, det är Dominate och Whippy Dip, Chris Whippet. Båda de verkar vara väldigt mycket lika mig från det jag har sett, och hade man väl att känna dem så tror jag man hade haft en jävligt roligt ihop. Så det är de två jag skulle vilja spela med just nu. Här kommer en intressant fråga också från Razov, och han skriver, vad är det olagligaste du har gjort? Och jag vet inte hur mycket man ska gå ut med, men jag har både klottrat, jag höll på en del med det när jag var liten, aldrig riktigt duktig på det, bara jävelskap helt enkelt, och jag har även snattat. Som sagt, jag vet inte hur mycket man ska gå ut med och om man ska göra det till någon storytime eller inte, men klottringen var bara, det bara höll jag på med liksom, det är ingenting som hände, och jag slutade med det till, efter inte så länge, så att jag är glad att jag kommer ifrån den banan och inte fortsatte där helt enkelt. Och det, en gång när jag snattade däremot, så slutade det med, om man ska dra en lång historia kort, så slutade det med att jag blev fastbunden av butiksägaren, misshandlad och polisanmäld. Och efter det så slutade jag där också, kan jag säga. Mr. Kirk skriver, vilken video är du mest nöjd med? Och innan du skrev denna kommentaren eller denna frågan, så skulle jag faktiskt säga ett av mina senaste montage, alltså snipe eller stream highlightsen. Jag tycker de är så jäkla roliga att göra, jag blir jävligt nöjd med dem många gånger, så att det är en av dem. Men nu efter jag släppte musikvideon så är jag, det jag måste säga den, jag är skitnöjd med både låten, texten, musikvideon och allting där runt omkring, så att absolut den videon. Så har vi den sista vinnaren, my man, Aussie boy, grattis till vinsten. Vad är det som gör att Fortnite är så unikt spel enligt dig? Och det är också en jävligt svår fråga. Men det jag tror är, för att det fanns ju H1Z1 innan, det fanns PUBG innan. Men det som gör Fortnite unikt skulle jag ju säga är priset. Du får det gratis. Det är även grafiken, du har en riktig barnvänlig grafik med inget blod, det är lite cartoonaktigt. För de bryter normen lite från att gå till det här realistiska till att faktiskt bara köra cartoonaktigt helt enkelt. Och sen är det ju även uppdateringarna. De sköter uppdateringarna jävligt bra. Som jag nämnde innan så är det väldigt mycket uppdateringar där de släpper skit. Men sen så lyssnar de jävligt mycket på communityt och säger de här större streamersarna, ja men det här är skit, det här är jättedåligt. Fan, i nästa patch så plockar de bort det igen. Så de lyssnar, de är lyhörda mot communityt och vad vi vill ha. Så att det gör dem jävligt unika också. Det är inte så jättemånga bolag och spelföretag
spelföretag som gör det faktiskt. Inte i samma utsträckning som Fortnite och Epic Games gör. Grattis allihopa! Tack så jättemycket till alla frågor. Det dök in hur mycket frågor som helst. Och jag vill bara tacka till alla som ville medverka. Och jag tänker väl givetvis att vi kör det här liknande någon gång till. Så att fler får chansen att vinna och vara med och lira. Jag har ingen tid eller plats bestämd när vi tre vinnare, eller vi fyra, ska köra tillsammans. Men det bestämmer vi ihop. Vi tar det på Discord eller Instagram och så vidare när det passar. Så tack så jättemycket allihopa. Och tack återigen för att ni har valt att prenumerera. Och tack. Jag är fruktansvärt tacksam. Och glöm nu inte att lämna en tumme upp på videon. Glöm inte kommentera om ni vill ha mer Q&As. Och glöm inte prenumerera om ni är nya. Så syns vi i nästa video. Ha det gott, hej!